missar du allting när du spelade det här? Ja, i början. Träffar du inget? Vet du varför jag är så bra på det där? För att vi gör så på klapparna. Mm. Vad är de där regnbågscirklarna? Det är att du har varit duktig. Och så, åh, men jag glömmer alltid bort det.